Det var 7 månader sedan vi såg det sist i tv när du sa tack för allt där i målområdet i Åre. Vad har hänt sedan dess? Framförallt har det varit en ganska skön sommar nu. Lite lugnare, lite annorlunda än det varit tidigare år. Direkt efter året tog jag ganska mycket tid hemma. Några veckor kände på beslutet, fall det kändes rätt, vilket jag tyckte det gjorde. Jag hade innan året självklart funderat och känt på tanken, och när jag då sa tack för allt så var det väl en liten hint. Jag sa det väl inte rakt ut till alla, men det var lite så jag kände. Så veckan efter året så blev det en lugn tid hemma innan jag kickade igång en ganska intensiv och rolig vår med massa åkning ner i Engelberg. Och hade en skön period och bara försökte njuta av skidåkning och suga in beslutet och processen lite. För oss som har träffat dig, vi känner ju dig som en... Ja, det är nog få som har träffat fler människor som är så tävlingsinriktade för dig, och många trodde nog att du skulle fortsätta bra många år till. Vad var det egentligen som gjorde att du kom fram till det här beslutet att faktiskt lägga racingskidorna på hyllan? Det var ett beslut som har växt fram lite sista året, framförallt när resultaten inte gick vägen. Jag älskar att tävla, jag älskar när det går bra, men när det inte går bra så är det inte lika roligt. Och till slut så kände jag lite att jag inte var på den nivån där jag vill vara. Och den, allt jag lägger ner, att jag ville mer. Och då började jag känna så att fan, det kanske är dags att se över och göra någonting annat. För det är hela tiden det jag gjort. När all arbete lagt ner har hela tiden grundat sig att jag tror att jag har kunnat vinna race. Jag har hela tiden varit nära. Men jag har alltid trott att det ska komma fler. Och att jag ska kunna göra det. Men den försvann lite. Jag kände lite att jag har inte riktigt det som krävs för att vara där uppe längre. Och det grundade sig väl i mycket annat jag gick igenom senaste åren då. Du har ju varit etablerad i världscupen under många, många år. Men det var ju någonting för 3 år sedan som ändå satte saker ur spel. Hur ser du på det tragiska som hände där sommaren 2016? Självklart efter Matildas bortgång och hela den sommaren och tiden, så självklart en extrem utmaning och någonting helt nytt jag utsattes för. Vi var egentligen mitt i karriären och lite så här i superform. Livet lekte precis, gift oss, och det kunde inte vara så mycket bättre, tyckte jag då. Så helt plötsligt kastades allt lite omkull, och man stod för en utmaning man inte riktigt var, eller förstod vad det skulle innebära. Och åren efter det har ju varit extremt mycket arbete. Jag tycker jag hade en tid direkt efter när jag tog mig an allt på ett väldigt bra sätt. Och framförallt så kände jag med skidåkning att det var extremt viktigt. Det är det jag har brunnit för genom hela mitt liv. Det jag älskar att göra, och det känner jag väl ganska snabbt, så här, det här måste jag fortsätta med, eller det här vill jag fortsätta med. Det är inget jag kan lämna på grund av det som har hänt. Jag tror jag måste göra saker som jag fortsatt brinner och tycker är roligt. Så därför kom jag fram ganska snabbt att skidåkning var en av de sakerna. Men det som jag dock var orolig för att var lite att man tappar den här tävlingsknistan som du nämnde. Att man alltid haft det här drivet och energin för att kunna göra allt runt omkring. Men den kände jag ganska snabbt när jag var tillbaka att den hade inte försvunnit. Även fast man visste att det fanns viktigare saker i livet, så hade man fortfarande kvar hela den drivet inom mig. Så hela säsongen efter som kom tyckte jag rullade på väldigt bra. Men vi hade hela Sankt Moritz, jag byggde egentligen upp hela säsongen mot Sankt Moritz VM, där jag faktiskt presterar ett av mina bästa VM och faktiskt, även fast man inte får säga det, är nära en medalj. Det skiter sig i, var det 15-10 käppar kvar till mål. Vilket självklart var ett ytterligare stort nederlag, men på ett helt annat sätt. Men i slutändan kanske det var bra för mig själv också att man inte, att det var en medalj som gjorde att man seglade vidare i ett rus. Utan jag fick vara kvar och själv jobba vidare med allt vad som krävdes. Men sen var det någonting som hände den hösten efter. När jag var på läger, jag kände ganska tydligt, helt plötsligt var det som det small till. Tappade helt, det är fel att säga, men
blev mycket tröttare. Hade inte alls samma ork och energi. Och det där var en ganska stor omställning. För på ett sätt tyckte jag att jag hade lyckats ta mig förbi det här första hindret som jag kände så här. Jag hade känt mig själv och var ganska stolt att så här, okay, jag verkar kunna klara av det här. Även fast hur dåligt man mått stunder eller hur ledsen man varit, har man ändå kunnat ta sig över hindret. Och tänkte, nu ska jag bara fortsätta jobba så. Helt plötsligt blev det lite som en setback. Men det utspelades på ett helt annat sätt. Och den var jättesvår för mig att handskas med. För helt plötsligt var det bara att jag var trött och orkeslös på ett sätt jag aldrig känt tidigare. Och det är väl den press man har fått ut som mentalt kring från tävlingar men också sorgen som spelas ut på ett helt annat sätt. Till året som följde, till vintern som var nu, så kände jag tog en väldigt lugn sommar. Jag ville återhämta mig helt och kände efteråt så här, men jag är redo. Jag har gjort en del förändringar, bytt material, för jag ville ha så här lite nytändning i det hela. Sen gick vi in, hösten är ganska intensiv och direkt när vi väl var i det här tävlingsmiljön och intensiv igen, så kände jag att det var lite samma känsla som kom tillbaka. Jag hade inte orken för att ge allt, tycker jag. Vilket även speglas av på säsongen. Stunder åkte jag jättebra, men helheten att kunna lägga all tid och träning och ha det mentala drivet hade jag inte längre. Det var lite så här, helheten, verkligheten kom ikapp med, och jag tror att kroppen sätt att säga så här, du behöver vila. Jag kan tänka mig att för dina konkurrenter, när de inte tävlade så hade de ändå någon form av viloperiod rent mentalt också, liksom, att man kunde släppa garden lite grann. Men jag kan tänka mig i ditt fall, när du släppte garden så blev du också påminn om det som hade hänt. Mm. Verkligen. Men där var jag, det var någonting jag verkligen försökte också första tiden, första år. Att så här, jag kände det själv att jag blev tvungen, jag fick inte gasa för hårt framåt utan hela tiden vara öppen, prata om det. För att kanske släppa ner garden ibland. Jag gjorde det, men hade kanske vid stunder behövt inte släppa garden mer, men kanske bara fått vila mer. För det var väl det att jag kanske inte gav mig chansen att vila och återhämta mig allt vad som krävdes. Men så väldigt balansgång. Och som jag sa, jag tror det är svårt att säga i slutet när man skulle vara man skulle annorlunda. Då hade det kanske spelats ut på annat sätt. Jag är väldigt glad att jag kunde ta mig igenom det så pass bra som jag gjorde. Och att jag fick fortsätta och prestera på den nivån jag kunde. Sen att det kanske togs ut lite i slutändan. Så det är. Men det finns ingen facit hur man har kunnat gjort det här annorlunda. Utöver just slalomskidorna så har du ju hela tiden... Du måste ju vara en av dem som verkligen älskar att få skidor mest. Med tanke på det du också har presterat friidrottsmässigt. Hur kommer det sig den här genuina glädjen och kärleken till skidåkningen? Den glädjen, alltså jag tror bara något... Det kom ganska naturligt. Jag åkte som många andra väldigt mycket skidor när jag var liten. Man åkte runt, lekte, hoppade på alla möjliga olika plan. Sen hade jag äldre syskon som höll på med friåkning efter karriären. Och jag kom in lite på det spåret och fastnade lite mer för just var ute och åka lösnö. Vi flyttade till Engelberg framåt 2009. Fick det runt hörnet, en av världens bästa friåkningsställen. Så för mig blev det ett sätt också att koppla av och få mig att fortsätta inse hur mycket jag gillar skidåkning. Så därför har det bara blivit längs vägen att jag har varje chans jag fått har försökt åka så mycket friåkning och gjort roliga saker vid sidan av. Men det var det som var det bästa när man vann och just hade vunnit världscupen just i år, Kitzbühel. För då var det ingen riktigt som kunde säga något. Det var många som just hade sagt så här, fan, om du skulle åka mindre friåkning skulle du nog kunna vinna fler race. Medan då hade jag värmt upp med några 3 dagars friåkning i Engelberg. Åkt bottenlös puder och sen gick jag och vann Kitzbühel. Så för mig var det så ett sätt också bara, nej, det går nog rätt bra. Och det helt plötsligt var det man kanske skulle göra. Det är alltid lätt att man efterkonstruerar, men för mig i alla fall tror jag det har gett väldigt mycket glädje. Och är väldigt tacksam för just att jag har gjort det och hur pass roligt man har haft längs vägen. Men med lite distans nu då, om vi tar 3 års distans egentligen. Hur ser du på det som inträffade då, nu? Framförallt känns det som känns lite sjukt är att det just har gått 3 år. För man ser tillbaka till hela sorgprocessen och allt kring det, alltså är det...
när just allt hände visste man ju inte hur någonting skulle vara. Det var ju bara en fight som började. Så på ett sätt intressant att se hur processen har varit och vad som har hänt och hur man har hanterat det. För det var ingenting jag kunde veta då. Och för man ser tävlingsmässigt så kanske tog ut sin rätt och att jag inte riktigt kunde fortsätta prestera det jag ville i slutändan. Men det är sån liten grej i det hela. Och jag är bara glad att man fick fortsätta åka skidor och kunde göra det. Det hade kanske kunnat landa precis i samma ställe ändå. Så det är verkligen ingenting jag är bitter och menar så. Sen privat. Det som är intressant. Jag har träffat en ny tjej. Jag är superglad i privatlivet. Man lever ett liv som man inte trodde man skulle leva när man ser för 3 år sedan. Men det är fortfarande en process som sker. Det är en sorgprocess som sker. Även fast man är glad och går vidare så är det en process som kommer fortsätta vara. Och det känner man ju just fysiskt i kroppen och psykiskt. Ibland, att det, är så här, det är fortfarande en grej som kommer leva med dig. När du väl då ser tillbaka på din karriär, om du ser till alpin racing. Vilka höjdpunkter har du liksom främst på näthinnan som du verkligen minns tillbaka på med glädje? Ja, men först och bara klyschig. Jag ska säga så här, ja, men gänget, laget, det man har varit med om och rest runt med, det har ju varit extremt kul. Att man, även fast man har på med individuell idrott, fått ha sånt gäng med sig. Och allt man har gjort vid sidan av har ju varit skitkul. Och är ja, men väldigt tacksam att man fått vara med om. Sen tävlingsmässigt, alltså självklart highlight är ju Kitzbühel. Den dagen när man gick upp och fick stå högst upp där. Jag har ju hela tiden trott att det skulle komma fler sådana. Men att ändå få göra en dag och vara bäst i världen. Ser jag tillbaka och är väldigt stolt över. Och nu då, hösten 2019, vad kan vi vänta oss från dig nu framöver? Jag tycker det är väldigt kul. Jag kommer fortsätta åka skidor. Det kommer bli fullt fokus på friåkningen. Så i vinter har vi väldigt mycket spännande resor och äventyr som kommer upp. Vi kommer göra ett filmprojekt kring det hela och ha med mig filmer och fotografer som kommer följa med mig på resorna. Så jag hoppas kunna bjuda på väldigt mycket härlig skidåkning och roliga stunder framåt. Och detta är något som jag tycker är väldigt kul, att inte bara släppa skidåkningen. Det är som jag sagt, jag älskar det. Och även fast jag kanske tappade vad som krävdes för att vara på topp i världscupen så har jag fortfarande kvar glöden för skidåkning. Så jag kände ganska snabbt att jag vill inte släppa det. Så att få chansen att nu gå in för en vinter som är egentligen helt tom och du väljer själv exakt vad du vill göra och vart du vill vara. Det är lite häftigt också. Det är en spännande vinter som ändå kommer och jag tror det kommer bli jäkligt roligt och hoppas många vill följa den resan också.